3hnu.se våra nya långloppsrace. Så att de två kommer ha en grudge match med varsin, vad kan det vara, är det 160 hästar i de där eller? Två stycken tjejer som gjorde riktigt bra ifrån sig av premiären. Den första är Madeleine Själhammar som i klubb kom in på en andra plats. Och de siktar faktiskt på att bli bland Sveriges snabbaste framhjulsdrivna bilar, men då kommer de börja köra på slicks. Premiären är avklarad. Vi grejade. Det var mycket nytt. Det var massor av information som folk skulle anamma. Och ni gjorde det. Alla förare och alla anhöriga, ni skötte er perfekt. Ring Knutstorp gick hur bra som helst. Och nu har vi massor av nyheter. Vi har varit flitiga och redan nu klippt en highlights-video som är våran mer premium typ av video som vi släpper efter evenemangen av Superior Media. Och sen har vi även ett eftersnack där vi rättade Time Attack-tipset. Första gången vi rättade det. Och ringer lite för och snackar lite skit. Så att kika på de två filmerna så ska vi kolla lite här vad veckans TIO-hashtaggen har att erbjuda. Men först kör vi lite allmänna nyheter. Vi har ju faktiskt nu gått ut med vårt nya koncept 3hnu.se. Och det som det låter www.3hnu.se så kommer du in på våra nya långloppsrace. Och du kan vara med och tävla en hel säsong där eller så kan du bara gästspela under lopp. Och det här har premiär på Kinnekulle Ring här nu den 5-7 juni. Så in och kika där. Min idé, vi gör det här i samarbete med SLC Racing som är förmodligen Sveriges mest rutinerade långloppsarrangör. Men vår idé här var att även ni som redan kör i serien eller har vänner som följer er som kör i serien på ett jäkligt effektivt och prisvärt sätt kan vara med och köra med oss under vissa helger. Så det är så enkelt som att man köper en så kallad skrotbil, en bil som marknadsvärde under 20 000 med väldigt hög vikt och effekt, alltså inget potens överhuvudtaget. Och du kan vara med två andra polare och dela på körningen under 3 timmar och det blir under 1000-lappen per skalle att vara med då. Så att det här har premiär på Kinnekulle och vi har redan nu en hel del intressanta grejer när det kommer till Time Attack-förare som provar det här. Bland annat har vi Peter Fridström från Strängnäs Bilforum. Han samlar ett team med en Mazda 323. Vi har också Ville Gustafsson från Pro Street som också anmält ett team. Vad är det han kör? BMW 325. En BMW 325, uff, värsting. 323 bara. Mm. Och så har vi dessutom det här är intressant för att vi har faktiskt haft en aktör som hyr ut bilar. Han har hyrt ut 2 stycken Peugeot 206 GTI. Och vem har hyrt dem om inte 2 rivaler ifrån Pro-klassen med Tommy Gråberg här och Oskar Löfqvist där som kör i varsitt team på fredagen. Tommy har med sig Hans Holmlund och någon mer och Oskar har med sig Johnny Elfolk, hans teamkamrat och dessutom en till kille. Var det Lars Lindell till och med? Lars Lindell, en gammal förare i serien som har kört Ferrari och allt möjligt med oss. Så de här ska fightas på 3H nu på fredagen. Men sen på lördagen, eftersom både Oskars bil gick sönder på premiären och även Tommys bil gick sönder på premiären, så tar de sin rivalitet ett steg längre. De kommer ju fightas i Pro på söndagen. Men de kör även på lördagen i klubb AM med de här 3hnu-bilarna de har hyrt av banbil.nu. Så att de två kommer ha en grudge match med varsin, vad kan det vara, är det 160 hästar i de där eller? Kanske 160 hästar på en bra dag ska de fightas med resten av människorna i klubb. Vem kommer vinna där? Kommentera det gärna nedan. Vi har ju alltid på Kinnekulle en slags fokus på nybörjare och väldigt prisvärd körning. Det finns ju lite att välja på så att har ni inte fattat det än så har vi ju begränsat med platser nu tack vare covid-19 och har våra restriktioner vilka vi fortsätter med så länge Folkhälsomyndigheten inte går ut med någonting nytt. Så att in och boka. Det börjar redan bli ont om plats, speciellt på testdagen på lördag. Men det finns fortfarande platser kvar på testdagen på fredag. Och sen kan du vara med och tävla på söndagen där vi också har lite plats kvar. Så att kika på hemsidan in under anmälan. Så, då ska vi gå in på hashtag veckans TA. Folk har blivit mycket bättre på att tagga in sig. Så att när ni lägger upp en bra bild eller någonting spännande som händer i garaget. Eller hos en partner eller vad som helst. Eller till och med en
En söt selfie. Nej, skit i selfierna. Utan har ni bra content som ni vet vi ska uppmärksamma här i Sverige snabbaste, så hashtagga veckans TA. Vi ska börja med två stycken tjejer som gjorde riktigt bra ifrån sig av premiären. Den första är Madeleine Själhammar som i klubb kom in på en andra plats med sin Ford Focus RS. Och hon har kört max 2 race, om jag inte minns helt fel, tidigare. Så att snyggt jobbat där, och garanterat så att framhjulsdrivet i den här klassen verkar vara ett ganska bra koncept. Jag vet att vi har ju haft en klassvinnare 2 gånger där, va? Med Farre Kos med Honda Civic Typ R och sen Thomas Hammarströms med Megan RS. Så att kan Madeleine utmana Johan Palmqvist som vann premiären och verkar favorittippad? Kanske. En annan tjej som gjorde extremt bra ifrån sig är ju Bim Dawson som kör en Subaru Impreza STI i Pro Street. Hon hamnade på en P6 i Pro Street som sagt är grymt konkurrenskrafter. Det är alltså otroligt potenta Porschar i stor utsträckning. Och det är Lotus Exiger och som sagt Corvetter och allt möjligt. Så att grymt bra gjort. Hon känner att hon fortfarande har mycket att lära, men rätt bra att komma sexa där på sin första Time Attack-tävling. Till nästa deltävling är det ju 2 tjejer till minst som ansluter. Vi har ju till exempel Ginny Skog i Club Challenge som kommer sin TTRS. Och hon håller på att gneta på med den. Den ska ibland få en ny foliering, så att kolla in hennes kanal. Och förutom henne har vi också Sofia Blomstedt som kör sin Corvette ZR1 i Pro Street. På tal om Pro Street så har vi också sett här nu att en gammal bekanting, en som aldrig har vunnit serien, han har kommit 2 gånger och förlorat båda gångerna med knapp marginal, är Robin Plato. Han kommer med en BMW E46 kompakt, 3-serie kompakt. Och enligt rykten på tester som han har kört här på Kinnekulle så är den här bilen potent. Den hängde av Porsche redan på testdagen, så att det där kommer bli intressant att följa. En annan bil som också laddar för Pro Street, vi får se när han kommer ut. Det är en bil som faktiskt har gått i serien tidigare med andra ägare. Jag minns bland annat att Roger Jarnald som kör en Lotus Exige nu körde den här Corvetten. Det var hans första medverkan i Time Attack. Sen sålde han den vidare till Stefan Granqvist som körde den förra året. Och nu har alltså Dennis Lundgren tagit över den här och han håller på att renovera motorn för fullt här. Så att ja, det är en del nya Corvetter med i år och det är alltid roligt att se att det här är lite... Av vissa ansett som gubbiga märket har en hel del potenta bilar med i Time Attack. Sista Pro Street-nyheten ger vi ju såklart till den outstanding vinnaren på Ring Knutstorp, Jonas Pentell. Jonas har ju lagt över 800 timmar på sin Porsche. Så ni som säger att det är bara att köpa och köra och vad heter det? Built, not bought och alla de där klyschorna. De grejerna har Jonas tagit steget längre. Tillsammans med Riccardo Cornacini på SMR Racing. Så han vann ju och satte även nytt varvrekord för klassen. Och fick däremot strul med en diff här. Så att vi får se hur han löser det till Kinnekulle Ring. Han hade lite ångest såg det ut som i hans nät. Hans sociala medier. Vi har ett skutt till någon annan som har varit ute och testat. Han är kanske på väg tillbaka till serien. Vi hoppas i alla fall det. Filip Åkesson med sin Volvo 360. En av 2 Volvo 360 som har kört i serien förr och som är väldigt saknade. De har ju Niklas Majsari som med sin 240 håller fanan högt och gör ju riktigt bra ifrån sig i Pro Mod Unlimited. Men han har varit ute och snurrat och vi hoppas på att se honom om inte pappalivet håller honom tillbaka. I Unlimited har vi också Perry på Nordtech Performance. Och han har bromsat sin Alpine 310 nu. Den här extrema, hembyggda gamla Renault med motorn bak. Och han har fått ut över 500 hästar på den här. Så att det närmar sig. Och Unlimited har ju faktiskt fått en bra mix i startfältet i år. En annan fransman som också är på väg in i Pro Mod Unlimited är ju Erik, eller Lubbe som han kallas för. Han har ju en Clio V6 Cup, eller Trophy, eller vad heter de? De kör på slicks i alla fall. Och, ja, en med mittmotor i alla fall. En värstingvariant med race-seklåda och grejer från fabrik. Och han har byggt massa aero med hjälp av Paris företag Nordtech Performance. Och det blir garanterat en av Sveriges mer sevärda Renaults när den väl kommer ut.
Annars är ju mannen att slå i den här klassen är ju han som vann ner på Knutstorp. Det är ju Ben O'Donnell. Den här Elite Projects byggda Porsche 991 med extremt mycket aerodynamik, extremt mycket motor och ja, en förare som verkar ha potential. Men han har fortfarande mycket att lära. Jag vet att hans teamchef och bilbyggare Robin Jonasson lyckades ju köra snabbare med bilen på Knutstorp. Men Ben är ju helt klart mannen att slå i Unlimited och Pro Mod i år. Sen har vi lite sånt här folk som pysslar och fixar med sina bilar. Thomas Hammarström nämnde vi ju. Han har ju vunnit klubb en gång i tiden med en Megane RS. Nu är den på väg ner till autogruppen och ser ut att bli väldigt extrem. Frågan är vilken klass han kommer hamna i med den här enorma vingen. Och en annan gammal bekanting som också kör framhjulsdrivet, det verkar vara lite av framhjulsdrivets år det här, är ju Robert Paulsson. Honda Civicen som satte riktigt fina varvtider med hans väldigt ambitiösa bygge. Vi hoppas att han kommer tillbaka och utmanar om att verkligen vara bland de snabbaste framhjulsdrivna på R-däck som finns i Sverige. Om vi går ner i Club Challenge och kikar lite på vilka som har taggat in sig så har vi faktiskt influencern och MMA-stjärnan Simon Sköld som med sin BMW M2 gjorde debut i vår serie. Hamnade precis utanför finalen, men in och följ honom i alla fall för att se hur utvecklingen med hans M2 går. Och garanterat en av Time Attacks mest fitta och ripped personer har vi här också. Inte lika bra gick det ju för Kjelle Zetterström i Club Challenge, en Pi-topppackning, så han har att göra. Bara 17:e plats för honom i Club Challenge. Lite bättre för Janne Jumisko som hade sönder sin koppling men ändå var i finalheatet och knep en 10:e plats här. Så att två underdogs med japanska tuningbilar som alltid blir lite att göra mellan racen här. En som också körde sönder men kom tillbaka och gjorde riktigt bra ifrån sig sin Time Attack-debut var ju Pontus Eriksson. Den här orangea Evon har vi ju sett tidigare i serien. Hans låda sprack på testdagen. Det var en enorm oljesanering. Men med hjälp av Henrik Krondahl, Mr. Evo, så fick han tag i en ny låda och kunde faktiskt köra in på en 7:e plats i sin första Time Attack-tävling. Club Challenge är ju annars en klass som fortfarande har en del gatbilar, så här har vi tar vi en kik på Esteban González. Fina GT86 med nytt livery och helt ny look, schyssta volkfälgar, helt rätt stuk och man kan ha det tråkigare än att ta sin Time Attack-bil och åka ut lite på landsvägar och åka och köpa lite glass också. Så att det är kul att se. Och samma sak gäller ju även Emil Andersson som kör en Porsche Cayman. Men här ska vi faktiskt dela med oss av en ganska svettig räddning och vad som kan hända om du i NGK-krönet släpper på gasen och är lite osäker. Mer som pysslar i garaget är ju en gammal bekanting, Erik Karlén. Han har ju varit med i Time Attack sedan 2012, men han har alltid haft sin Evo där med NKM Livery som vi känner igen. Men han har tagit några års uppehåll, också gått in i pappalivet. Och däremot så har han ju ett BMW-bygge på gång i en sjukt exotisk färg. Och 2JZ-motor är det i den också. Så vi får se när det här kan bli klart för att testas ute i Pro. Ja, vi ska avsluta med en härlig comeback faktiskt. Daniel Wigren och hans familj har ju gjort sig till en slags trivselstöttepelare i Time Attack. Och nu är de på väg tillbaka. För först var tanken att Daniel skulle ta det till nästa sjuka nivå. Bland annat har ju han tillsammans med Street Performance tagit fram ett helt unikt chassi till sin Saab som alltid körde de senaste åren i toppen av Club Challenge. Och de siktar faktiskt på att bli bland Sveriges snabbaste framhjulsdrivna bilar, men då kommer de börja köra på slicks. Så att ja, hoppas de inte bygger bort sig nu, då blir jag sur. Och att de istället kommer ut med bilen och kan få den att lira snabbt. Daniel och hans familj är ju sjukt duktiga. Men de har fått snurr på en till Saab. Men det är Jessica Wigrens bil. Och Jessica, hon har sagt att hon ska testa den här säsongen. Ska se om vi kan övertala henne att prova och tävla också. Men de kommer med bilen till Kinnekulle. Comeback för familjen Wigren. Och faktiskt,
Daniel Wigren kommer ratta den här bilen i klubb. Och det var alla nyheterna för den här veckan. Alltså gillar ni det vi gör här så skriv en liten kommentar. Skriv, det här var en kul episod. Skriv, det där var en jättetråkig episod. Skriv, Mickes keps måste bytas ut eller någonting. Lämna kommentarer och engagera er i innehållet. Det hjälper oss jättemycket faktiskt. Vi vill ju också bli klokare på vad vi kan göra bättre hela tiden. Och sen har vi ju faktiskt virtualtimeattack.se som har gått in i sin rond 2. Rond 1 avgjordes ju här nu. Och det är helt gratis att vara med. Du behöver bara spela ett race room. Så gå in på virtualtimeattack.se. Signa upp dig, kolla vilka bilar och banor du ska välja för att köra. Och in och träna på banorna. I och för sig, den här gången så är det inga svenska banor med. Men du kan ändå träna på bromspunkter och allt möjligt så att du blir lite duktigare på att köra också. Men annars så är det som gäller med att in och anmäla er om ni är sugna på att köra på Kinnekulle Ring. Annars vet ni också att vi kommer livesända därifrån med hjälp av SLC Racing. Så att tyvärr, det här eventet är också stängt för publik och från anhöriga. Det är covid-19 begränsningar och restriktioner. Men ni kommer kunna följa er på nätet i alla fall. Så att ha det bra så ses vi snart igen.